Äntligen får vi koll kanske på de viktigaste nyheterna som ändå händer lite vid sidan av det stora flödet. Hjärtligt välkomna Thomas Ritter och Malin Collin. Tack så mycket. Tack. Ja, vem vill börja? Thomas kanske? Ja, men jag kan väl börja. Jag noterar att det snart kommer bli lite julkänsla här i studion. Det blir lite cliffhanger till framtiden. Och det ska handla lite om julen här, för att i veckan så presenteras det som spås att bli årets julklapp. Och det är ju då det återvunna plagget, helt eller delvis, eller för den delen second hand, alltså en begagnad klädtrasa ska vi ge till varandra i år. Och det är ju helt rätt förstås. I denna klimatförändringens tid så ska vi flyga mindre, vi ska inte köra bilen och vi ska äta veganskt och vi ska inte bara återvinna vår ölburk utan också återvinna jeansbyxan. Men hur går detta då ihop med att vi också den här veckan har ägnat oss åt Black Friday? Nej. Och inte bara Black Friday, det var det Black Week, Black Weekend. Vi har handlat så mycket att inte ens siffrorna är klara än faktiskt. För vi måste sammanställa hela veckan. Men det verkar som det har ökat även i år i alla fall. Den här från början amerikanska högtiden då vi shoppar och shoppar och shoppar. Ja, jag är inte någon väldig konflikt här. Att jag upplever att i år var första året som Black Friday då fick sånt stort genomslag. Samtidigt som vi har en totalt motsatt rörelse. Ja, hur går det här ihop, Thomas? Det går ju inte riktigt ihop. Det blir lite dubbla signaler här. Inte minst då, eftersom de som utser årets julklapp som alltså är återvunnen. Det är ju Handels utredningsinstitut. De spådde för några veckor sedan att tada, julhandeln ska slå alla rekord i år. Vi ska shoppa för 80 miljarder som ett kollektiv. Men handeln är ju ändå ett institut som verkar i handelns tjänst, ja, så att säga. Är det här någon slags självspäkning eller kommer vi att se att alla varor ersätts av liksom återvunnet i butikerna inom en rimlig framtid? Jag tror att vi ska dämpa vår klimatångest genom att shoppa oss lyckliga fast ett par lappade jeans. Fint. Ja. Om jag tänker att man har redan lite ångest här kanske av julen och sådär. Men jag tänkte då fortsätta så jag får be om ursäkt på förhand. Men någonting som jag blev lite glad av vid första anblick, det var att det skrevs om det här hotellet på Bali. Där man inte får lov att ha mobiltelefoner, ingen elektronik alls. Utan man ska livea någonstans 1997 kanske. När man bara får ligga och vara någon carpe diem människa i solen. Och inte instagramma om det. Och det kände jag så här, det här behöver vi i stressen. Men sen så slog det mig ju direkt efter att då måste man ju flyga dit. Och klimatångesten blev enorm då. Och då känner jag att då får man väl tappa upp ett bad och glömma sin telefon i rummet intill. Det är det närmaste man kan komma det här. Men ännu värre blev det faktiskt när jag läste i The Guardian. De visar ett mardrömsscenario. Och det är inte bara att det hänger döda grisar här. Utan de pratar faktiskt om yrkesgruppen slaktare. Det är så att julmaten är i viss fara i Storbritannien. För att det är ett bristyrke. Folk vill inte jobba som slaktare längre. Och detta beror på att man har kunnat se att det är väldigt många som lider av posttraumatiskt stresssyndrom. Annan ångestproblematik, alkoholproblem. Jag har massa olika symptom som är kopplade direkt till yrket. Man vet att det är kopplat, ja, till yrket. Så att folk mår väldigt dåligt. Och det saknas tusentals slaktare. Så att man vet inte riktigt hur den här arbetslinjen ska se till så att det finns i butikerna färdigt till jul. Och då tänker jag att vi kanske har blivit så här otroligt utvecklade. Alltså människorna har blivit så utvecklade så att det här funkar inte. Vi kan inte jobba på det här sättet. Samtidigt som då industrin, att det är en köttindustri som pågår. Det finns då slaktare som har vittnat om att det kommer gulliga grisar fram och tigger med blick och buffar strax innan de då måste döda djuret. Alltså det här är ju, man kan förstå den här ångesten i det. Så därför tänker jag att en idé kan ju vara att istället för att köra julskinkan i år kan vara att ugnsbaka en rotselleri. Den är god och den har framförallt ingen päls, inga gulliga ögon. En idé bara. Ja, vad intressant. Jag måste bara anknyta till det. Det är så intressant att vi betalar väldigt mycket pengar för att köpa det som inte kostar någonting, allt det avskalade. För att vi vill komma bort ifrån konsumtionen. Det är väl speciellt. Det är ju det. Det är ju det. Thomas. Okej, ännu mer klimatångest då. Jag är ledsen för det. Ännu mer. Ja, det är rimligt faktiskt. Att nu säger att vi ligger i fel ordning här i vår presentation. Men strunt i det. Det handlar om en val som flöt i land i Indonesien. Och ja, på tal om kött och slakteri då, lokalbefolkningen tog faktiskt hand om köttet här. Och när de började stycka den här stackars valen då på stranden så visade det sig att den är full med plast. Bland annat var det 115 plastmuggar, det var sugrör, det var PET-flaskor, det var till och med ett par flip-flops inne i den här stackars valen. Hela världen har faktiskt upprörts över det här och inte minst då på stranden i Indonesien. Där sa man så här.
One time use plastic is very dangerous, like the straw. For a few seconds we use and then just throw it. So please don't do that. Jag gör inte det. Alltså, om vi nu ska enas här om att vi kanske inte ska flyga så mycket. Då, men man kanske vill flyga till släkten i jul. Och man kanske vill köpa ett par nya jeans i jul. Men vi kan väl åtminstone sluta och slänga flipflops i havet. Alltså, valarna vill inte käka petflaskor. Så mycket kan vi väl i alla fall göra. Bra. Och många gör ju mer därtill också. Ja.